Nästa, i den här bilden finns graferna till y är lika med 0,5x och y är lika med 2x minus 3. Så vilken är vilken? Det ser ni redan. Den röda är ju 2x minus 3. Den gröna är y är lika med 0,5x. Så vilka av följande tre ekvationer kan lösas grafiskt med hjälp av bilden? 2x minus 3 är lika med 0. Vi ska titta. 2x minus 3 är lika med 0. Ja, det går bra där. Okej. Men det går inte. Nej, förlåt. Den där punkten. Okej. Och 1,5. Det går. 1,5. X är lika med 1,5. Det är i mitten. 2x minus 3 är lika med 0,5x. De ska träffas där. Så att det går. X är lika med 2. 0,5x är lika med 0. Vilka? Det är allihopa. Det går. X är lika med 0 där. Okej. Okay. Om vi skulle lösa de tre ekvationerna. Så vi ska se. 2x minus 3 är lika med 0. Plus 3 där. Plus 3. Så har vi 2x är lika med 3. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med 1,5. Det gick ju. Och den andra. 2x minus 3 är lika med 0,5x. Så har vi minus 0,5x. Båda led. Vi måste samla alla x. Och sen plus 3 där. Plus 3. Så att den här är 0. Den där är 0. Så har jag 1,5x. Är lika med 3. Dividera båda led med 1,5. Så att vi lämnar x själv. Så har vi x är lika med 2. Som vi har sagt innan. Och sen 0,5x är lika med 0. Dividera med 0,5 där. Dividera med 0,5. Det måste vara x är fortfarande 0.